Hej och välkommen till min kanal. Idag ska jag visa er hur man bygger ett hus med takluckor. Och då börjar vi. Sätter igång utan något vidare snack här. Så. Och så håller jag ner skift och drar in den där. Och så kopierar jag den. Så. Och så kopierar jag den en gång till. Och där vill jag ju ha att den ska gå ut lite så. Nu är de väl ungefär lika så. Och så gör man en liten ruta här i mitten. Den. Så. Och en likadan sån här. Här. Jag ska göra två vindskupor på den här. Så ser det ut då. Jag ska faktiskt ta och byta färg på den här. Så att man ser ordentligt. Ja, och nu så tar man och kopierar den här stora som står här på som övervåning och lägger den uppe på det här lilla taket. Och det ser väl bra konstigt ut va? Det kan inte bli någonting. Men då drar man in den i pilarna här. Så att den hamnar precis ovanför de här. Små husen. Ser ni? Och då blir den precis lika, ja, i samma lutning då. Och här kan jag ju faktiskt dra in den där så. Och så kopierar jag över den till den andra här. Så. Och så tar jag de här små snedtaken. Och de ska jag ha i den bredden och så får jag dra in i den här så att det bara täcker en ruta här. Och då ser ni att den täcker precis lika fint här. Men då drar jag den här lilla pilen och trycker, håller in skift och drar in den så. Så att det blir som en liten lucka. Och här förresten. Glömde jag att man också ska dra in den här kanten så att det blir två likadana öppningar här. Och så ändrar jag färg på dem också så att det blir, och då ser ni att det ser likadant ut på den sidan. Men jag kommer inte att göra några luckor på den sidan. Och vad man gör då för att få till de här luckorna, då kopierar man den här underdelen, ställer den upp där och så håller man i den här pilen här, håller ner skift och drar den ända dit. Och då kan man ändra färg på den redan nu. Vi tar glas. Genomskinligt glas bara. Och nu undrar ni hur kan den bli öppen? Jo, då gör man så här. Jag ska dra in de här kanterna också så att den. Så. Håll i den här pilen. Och så tryck ner allt. Kolla! Det är ju som ett under, ett mirakel. Och så kopierar vi den och sätter den också här. Simsalabim. Vi kan ha dem lite olika öppet så där. Fint va? Och så gör vi lite kanter på dem för det blir väldigt, väldigt fint.
Ser ni? Jättemysigt. Och sen tar man, för man vill ju ha ett rum här uppe. Då ska vi se hur vi gör det. Då tar vi det här rumsverktyget och ramar in det här rummet så. Såg ni det? Och då kan man dra i den här. Flytta den ända bort där. Så gör vi lika med det andra. Och så flyttar vi in den. Ända bort dit. Och då är det såna här rum. Men här i mitten så måste man göra en liten specialare. Och då gör vi så här. Att vi tar tag i den här igen. Ops, fel pil, ursäkta. Det ska vara den här lilla. Drar vi upp. Nej, vi raderar hela skiten. Just det, och så gör vi en liten ruta här. Så. Kopierar den. Så, och så drar man här, den här pilen drar man nu då. Så, och så drar man den lite över så det täcker den vägen. Nu får vi fixa det här lite grann. Så. Och sen går man ner här. Och gör samma grej med den här. Och så kan man bara dra bort den. Och så har man ett rum på övervåningen. Vi har lite färg, eller vitt då. Här ska vi kanske dra lite från andra hållet också, säger jag nu. För att det där ser ju inte så kul ut. Då drar vi den också dit. Så. Och så när man har upp den så ser man att det är rum där nere. Men vad gör man med baksidan då? Jo, då tar man bara en vanlig sån här och vänder. Och så drar man den dit. Och gör i samma färg. För där på baksidan ska jag inte göra någonting med det här huset i alla fall. Så. Och nu har vi två vindsrum här uppe. Hur gulligt som helst, eller hur? Vi kan till och med färga golvet lite här så att det ser riktigt trevligt ut. Och ställa dit en soffa kanske. Här går det tydligen inte att göra någon kant på. Ser ni där? Det fattas, men det kan inte hjälpas. Sätter vi en liten gullig soffa där uppe. Och vad skulle det kunna vara för en då? Det ska vara i min stil och då är det rosa. Så. Så var det. Hoppas att ni kan titta på det här. För jag lärde mig det här alldeles nyss själv. Så att det är ju bra att ha det på svenska. Eller hur? Så ha det gott allihopa. Och tack för att ni tittade. Så hörs vi nästa vecka igen. Hej då!